Måste vi stå här ute? Det är jättekallt. Ja, det måste vi. Alla ordentliga människor kammar sig utomhus. Och från och med nu har vi blivit ordentliga. Det måste man vara när man ska gå i lekis. Ja, får inte pappa äta på popcornsängen då? Nej du, det får han verkligen inte göra. Hedan efter ska vi bara äta i köket. Och sen när vi har klivit upp, då ska vi bädda sängen med samma. Och så ska vi passa tiderna. Men nu ska det bli ordning. Hej, jag har inget idag. Morgon. Aj. Hej Mimi! Hej pappa! Titta fläten! Jag ser det. Du, hur var det på lekis då? Jag har ju inte varit där än. Hej! Hej då! Han är inte klok. Så. Mimi! Nej! Om du tar den där krokofantäten, då går jag inte med. Ja, nu ser du som en riktig mamma. Oj, men vi ska inte vara där först 20:15. Vi hinner även om vi bara om vi går två steg bak och ett steg fram hela vägen. Ja, det ska vi. Ett. Nej, det var inte så bra. Nej, vänta, men gör så här. Ett. Då går vi. Ja, då ska vi se. Då börjar vi med Jakob Rodén. Ja. Ja. Jakob. Säger du Jakob eller säger du Jakob? Han heter faktiskt Jakob. Jakob, ja. Skriver det. Thomas Karlsson. Mm. Var där, ja. Välkommen Thomas. Mimmi Ljung. Hej, förlåt. Det blir för sena. Jag förstår inte. Förlåt. Det är väldigt konstigt. Vi gick hem från före 9. Ja, ni är hjärtligt välkomna ändå. Det är så att vi håller på med ett litet upprop och då ropar jag upp barnens namn här. De står på listan i tur och ordning och så ropar respektive barn då ja när de hör sitt namn nämnas. Ja, då fortsätter vi. Då säger vi här Lisa Östlund. Ja. Linda Gran. Ja. Hej. Janna Hedin. Ja. Där är jag. Oj, nu har jag glömt här. Jag ropade upp Mimmi Ljung. Svara nu. Mimmi är inte här alltså? Jo. Fram och sätt dig. Nu är det. Då så, så ja. Och sen har vi bara Anders Schmidt kvar. Von Schmidt. Von Schmidt. Vad konstigt, det står ingenting om här. Men då får jag väl ta och sätta dit ett litet von då, Anders von. Ja, det är nog bäst det. Schmidt. Ja, då var det här lilla uppropet slut. Och då tänkte jag att vi skulle avsluta med att sjunga en liten sång. Då tänkte jag att vi skulle sjunga Broder Jakob. Och det passar ju väldigt bra eftersom vi faktiskt har en liten pojk här i gruppen som heter Jakob. kan ni den här sången? Ja. Mm, ja. Då räknar jag in. 1, 2, 3. Broder Jakob, broder Jakob, sover du, sover du? Hör du inte klockan, hör du inte klockan? Ding, ding, dong, ding, ding, dong. Ha. Och ni ska vara hjärtligt välkomna allihopa. Jag hoppas att vi får en riktigt skojig hösttermin tillsammans. Hej! Var du som var på lekis, va? Ja. Var det du som sjöng så högt, va? Högre än min mamma, faktiskt. Ska vi leka? Min pappa har världens bästa.
Amerika. Min pappa är brevbärare, så han får skicka brev till Amerika. Gratis. Jag har 16 chefrar. Ha. Min pappa är allergisk. Det finns råttor på min mammas jobb. En fästning faktiskt. Mm, ett fängelse. Du vet, våran fröken, hon bor precis med fängelse tycker jag. Va? Du får så gärna följa med din mamma och mig in på kontoret och höra vad vi har att prata om. Nej, jag stannar här. Ja, men då ska vi ta och be Ingela. Ingela! Det är min assistent. Att hon tar och visar dig runt lite här på lekeset. Så du får se allting vi har och sådär. Hej. Hej. Ska jag visa dig runt lite? Mm. Kom då. Ja, här. Det är alltså samlingslokalen. Och här träffas vi varje morgon. Och så sjunger vi en liten sång och går igenom vad vi ska göra på dagen. Och vi har många aktiviteter här, må du tro. Vi brukar göra silhuettbilder till exempel. Här inne hänger vi våra kläder. Så ska du få välja en bild där inne som du får hänga dina kläder under. Och då är katten är ledig och geten är ledig och grodan är ledig. Var är grodan? Den hänger där. Var är grodan? Ja, så mäter vi längden och det är väldigt roligt att se hur de växer under året. Mm. Sexåringar, de skjuter ju höjden som du vill. Ska vi gå in på kontoret kanske? Mm. Mm. Det där inne, ja. Varsågod. Lockskåp. Strykbräda. Åh, nästan som är riktig. Kolla, där. Åh. Det här fröken sa jag. Gertrud, på nätterna? Ja, hon sover i den här sängen. Den är så liten. Ja, men hon måste böja på knäna, förstår du väl? Ja. Oj, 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 vad det var mycket att hålla reda på. Tandläkarbesök och läkarbesök och skölja med flor. Fruktstund, utflykt. Pyssla med tomten, va? Ja, det var så mycket att hålla reda på, Mimi. Vadå? Tandläkarbesök, läkarbesök. Hej då, hej hej. Fruktstund, utflykt. Skölja flor var det också. Skölja med flor var det också. Ja, det är trevligt att träffa lite nya människor. Tycker du? Till leks när det regnar. Ska man inte vara hemma och leka med sina saker då? Ja, men du Mimmi, hur skulle det se ut om alla stannade hemma från jobbet när det regnar? Då skulle ju Svea Brodén aldrig få någon post på Västra Gatan 22C. Va? Hon sitter ju och väntar på mig hela förmiddagarna. Och sen så skulle hon ringa postmästaren och så skulle hon klaga. Hur fan ska jag sitta här så länge och vänta på att någonting blir gjort? När jag sitter på timmar, när jag är trött på det här och blir urförbannad om ni inte gör någonting. Nu tappar man ju fattningen. Mm, tänk på mina ungkarlar som kommer till lunch varje dag på Ylensvanen. De skulle svälta ihjäl. Och tänk på fröken som får vara ensam på lekis hela långa dagen. Tror du att fröken alltid är på lekis? Ja, det är såklart. Hon bor ju där. Hej då!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 11. Hej! Hej! Jag kan räkna till 10 000. Kan du? Ja, katten musen 10 000. I så fall kan jag räkna till 1 miljard. Blomma, blad, 1 miljard. Ja, men jag kan räkna till 3 skor. Ja, också. 1 skor, 2 skor, 3 skor. Just det. Och vad kan finnas inuti ett äpple? Kärnor, kärnor! Alldeles riktigt, men jag tänker på någonting annat som kan finnas inuti ett äpple. Fröken, fröken, min farmor har fått en kärna i näsan och hon fick åka till sjukhuset. Uff då. Men nu tänker jag på en mask nämligen. En äppelmask. Är det någon som har sett en äppelmask någon gång? Ja! Jag har sett 10 000 maskar! Men då tar vi och sjunger om en utav dem, Anders. Vi sjunger äppelmaskvisan. Kan ni den allihop? Nej. Men ni kan sjunga med så mycket ni kan. God dag, jag heter Allan och jag är faktiskt mask. Det ser ni väl på brallan, det är en grön damask. När jag kröp in i äpplet så tappar jag min bror. Han äter väldigt sakta, det har han efter mor. Jag sitter här i mitten och är så väldigt mätt. Och längtar efter mamma, det här blir inte lätt. Nu knakar det så konstigt, det tuggar och står på. Det krasar i en kärna, jag suger på en tå. Och titta, där är solen och någon står som svår. Och spottar bort i skogen så kommer jag hem. Anders, tror du att fröken är mörkrädd? Den sover här. Det är klart hon är, hon bor inte här. Gör hon visst det, för jag har sett henne säng som står i dopparån. Vem kommer Thor? För min bror heter Thor och han kryper ifrån sitt kontor. Det fattar jag väl, men hur gör vi då? Jag vill hem, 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 hem till min mor. Hem till Pomona där vi bor. Ja, det gör vi! Anders och Mimmi, kan ni försöka vara med lite här också, kanske? Vi tar om refrängen, den kan ni faktiskt allihopa. Jag vill hem, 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 hem till min mor. Hem till Pomona, där vi bor. Är du med på den? Jättebra! Jag hoppas inte fräcken ser typen innan hon går i sig. Om hon gör det, ja. Mm, får hålla lite stadigt. Håll den stadigt. Mm. Så. Mm. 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 Hej Emma, vad bra att du kom. Din mamma frågade efter dig förut. Hon kom inte från kassan på ett tag. Så du kan väl leka lite med Mimmi så länge? Nej, jag jobbar, ser du väl. Jobba. Ni apa. Din mallgroda. Bästa vännen. Haha, mycket roligt. Nej!
Vad gör ni? Får jag vara med? Har inte du egna kompisar? Inte tjejbasiller? Känner du inga tjejer? Jo, en. Emma Pettersson. Emma Pettersson! Vilket namn! Emma Petterssons mamma var på min mammas jobb. Jag kan också kasta macka. Det låter stort när katten skiter. Tjejer kan inte kasta macka. Nej, jag vet. Ja. Med skruv. Ger om det där, annars tror vi inte. Jag var dum du, du såg ju själv. Jag måste gå hem nu. Hej då. Hej. Hej då Mimi. Hej då. Anders älskar Mimi. Anders älskar Mimi. Gulli gulli Mimi. Mimi. Vad ni är bråttom då? Ska jag hjälpa dig? Skynda, skynda, skynda. Kom. Jag vet att tejpen är kvar. Ja, jag vann, jag vann, jag vann. Tejpen är borta. Fräcker sover här i sängen. Titta på grannan. Anders och Mimmi, kan inte ni komma och rita med oss andra? Fröken, jag får inte plats med hela min familj på det här pyttelilla pappret. Nej, men det behöver du inte heller, Janna. Vi gör precis som jag sa förut. Du kan gå och sätta dig igen. Hörrni, var och en ritar sig själv. Och det är det som kallas för självporträtt. Och om det är så att ni skulle vilja rita någon andra i er familj, till exempel er mamma, er pappa, era syskon eller vem som helst, så får ni göra det också. Nej, men titta. Inte visste jag att du var en hund, Daniel. Det har jag inte heller. Jo, för det har visst den som heter Slipsen. Åh, Slipsen. Vilken namn. Ska inte du rita dina hundar? Har du 16 schäfflar? Nej, jag får inte plats. Men Mimmi, får jag se? Titta, det är din mamma som jobbar på restaurang, ja. Det måste vara ett spännande jobb. Mm. Fröken, varför inte du någon man? Då kan ju inte du ha några barn. Men jag har ju alla er. Nej. Men vad gör du när vi har gått på kvällen? Bygger du med klassarna då? Nej, om du vill veta det så är det faktiskt så att jag har en festman. Har du? Fast han är långt bort. I Valparaiso. Fröken, rita honom! Har han gult hår? Titta på mig och min lilla syrra. Jag tror han har svart skägg precis som min morbror. Nu tror jag vi har talat färdigt om min festman. Är det någon som är rosa krita? Åh, vad lilligt tjej ska alltid ha rosa. Ska du måla ett litet rosa hårspänne va? Gullig, gullig, gull. Jag tänker jag ska rosa till räkorna. Hörrni, jag tror det finns en alldeles ny kritask inne på mitt kontor. Den kan jag hämta. Åh, vad löjligt. Anders, hittar du en rosa gullig krita till lilla Mimmi? Anders, de ligger ju på skrivbordet. Men Anders... Har du gjort? Jag bara slagit lite med en monster. Anders... Oh. Hej då.
Och läker. Åh, gud vad gott. Du, Mimmi mår inte bra. Ja, men det är klart du mår bra nu när Anna är här. Vad ska jag äta räker? Hej, hej Albin. Hej själv. Du, det är säkert, hon mår inte bra. Hon är alldeles varm. Det surrar i kinderna. Ja. Oh. Herregud, det är påssjuka. Ja, det är rätt. Har du haft påssjuka på alla kinderna? Nej. Oskar, har du tagit tempen, Oskar? Läkarboken. Vi hämtar läkarboken. Den är... Har du ont här, Mimmi? Gör det ont när du gapar? Jo, plutten, lilla plutten, ja. Om vi skulle ta och... Kom ner. Prata. Vi tar tempen på det. Ja, men det är väl antagligen... Mimmi... Kan ta en liten reka? Mm. Då kommer man. Måste vi gå så här hela natten? Jag börjar faktiskt jobba om 3 timmar. Jag måste sova. Det är mindre ont om jag går så här. Ja, där hör du. Mycket mindre ont om hon går så här och hon ligger. Jag vill inte att Mimmi ska ha ont. Ja, det är bara att jag kommer att somna i ett brevinkast och sen så får jag sparken. Vilka sparkare? Blom! Det skulle jag vilja se. Åh, fy, jag glömde lägga i socker. Jag kan inte dricka utan socker. Jag tycker det är äckligt med socker. Jaså? Ja, borde det inte vara dyrare om man tar socker? Dyr. Kan jag få sockerbiskfröken? Nej, Anna lilla. Nej, sockret är till fröknarnas kaffe. Mm. Inte till barnen. Man får hål i tänderna, så det är så farligt med socker. Ja, idag så är ju faktiskt alla här. Utom Mimmi som fortfarande är sjuk. Vad har hon för sjukdom? Hon har påssjukan. Lilla kina! Stackars Mimmi. Du får ta den... Tårar. Tänk om någon hänger på min groda. På lekis? Mm. Det är svaret. Hos Ljung? Ja. Vad heter du? Ja, hej då. Hej. Det var till dig. Det var en kille som hette Anders. Han ville att du skulle stå i köksfönstret 2 så han och hans brorsa kunde komma och se hur kul du ser ut. Får väl göra det? Sylt i år. Nu är helt full. Jag sa faktiskt att jag skulle gå till lekis imorgon. Mm. Det är alldeles varmt här i matkällan. Va? Ja, jag ska klaga hos vicevärden. I matkällan ska det vara kallt. Mm. Oh, vad typiskt att det ska vara så här kallt inne nu när det är kallt ute också. Va? Och du har en tomat med dig idag, Lisa. Fjärrvärmen som har gått sönder. Hej, fröken! Men hej, välkommen. Du kan behålla jackan på för det är så kallt här.
Och du kan ta upp en frukt i väskan också. Vi har redan börjat fruktstunden. Håll oss lite varma. Fröken kan få bo i vår matkälla under tiden. För där är det jättevarmt. Fröken Mimmi tror att vi bor på läger. Åh, oh, tror inte fröken. Så vi tar väl ett år till. Åh! Oh. Nej! Det är så tokigt, Mimmi. Vad har du fått dig ifrån? Hörrni, hörrni! Lite kurra gömma så vi blir varma i kläderna. Ja. Vi slänger skruttarna där och så springer vi och Anders får stå. Så! Jag trodde nästan också fröken såg här på lekis.